Det är dags för Gultuben. Beast Coast. Tjänsteman Simon här och välkomna till en vlogg typ. Idag så hade jag tänkt att prata om Gultuben. Och för er som inte vet vad Gultuben är, så är det en stor tävling där ni kan rösta på den bästa YouTubern. Och den här tävlingen hålls av Splay, vilket är partnerföretaget som jag är med YouTube, som hjälper mig med min kanal och sånt. Och ni kan rösta på vilken svensk kanal ni vill. Så det behöver inte vara jag, och det behöver inte vara PewDiePie, eller jag vet inte ens om han är med i Splay. Eller ja, det kan vara vilken annan svensk YouTuber som helst. Så ja, känner ni att jag förtjänar att få er röst på Gultuben, vilket jag skulle vara oerhört tacksam för om ni vill rösta på mig. Jag ser fortfarande inte mig själv som en av de större YouTubersarna, även fast jag har ganska många subs nu. Det är liksom 50 000, det är hur mycket som helst, det är helt sjukt. Utan jag gör fortfarande YouTube-videos för det är kul, och jag kan därför inte möta mig med andra YouTubers som liksom tar den här tävlingen på riktigt stort allvar. Så ja, jag gör fortfarande YouTube-videos för det är kul. Jag jobbar inte med YouTube eller något sånt, så jag förstår om ni inte vill rösta på mig just nu. Men vill ni rösta på mig så är jag oerhört tacksam. Och om jag vinner Gultuben så kommer jag göra en riktigt stor överraskning till er. Jag kommer inte säga vad det är, utan det är en hemlighet, men jag vet vad det är. Men ja, för att rösta så går ni in på gultuben.se. Så här ser det ut där. Och sen så klickar ni in, och så klickar ni på nominera. Och där så skriver ni in vilken YouTuber som ni tycker ska vara i respektive kategori. Så vill ni så kan ni skriva X i musik X på alla. Men jag förstår om ni inte vill det, utan... ja, tänk på att skriva X Simon Sigge X också om ni ska nominera mig. Inte Simon Sigge, för då kommer det inte bli rätt. Utan kanalnamnet är det du ska skriva, antar jag. Här kommer 2 stycken minuter på varför jag tycker att ni ska nominera mig. Och ja, 2 stycken minuter där jag har satt ihop de bästa ögonblicken från 2014 och 2015 på denna kanalen. Gilla videon. Oh my god! Yes! Det är en fickkniv! Stanna! Åh, det är så bra. Ett, två, tre. Yay! Är det inte sjukt då? Okej, vi träffade isen här. Hallå. Tjena mannen. Då har vi varit på McDonald's och ätit kyckling. Åh! Oh, jädra vad kul! Tack! Jag är hos Volle och det här är... Vi måste skyndas. Hallå, välkommen till min nya... julkalender. Fängslar han folk i källaren? Vad gör han? Okej, jag hoppas ni tyckte om den där lilla recapen. Känner ni att jag förtjänar er röst så gå in på gultuben.se. Rösta. Känner ni att jag inte förtjänar er röst så gå in där ändå och rösta på en annan YouTuber. För jag vill verkligen att den här tävlingen ska bli stor, för att det är grymt kul att splaya någon och något sånt här. Så bara gå in och rösta på er favorit YouTuber så blir det jättebra. Okej, men imorgon så kommer jag köra en ny video. Det kommer ingen teknik torsdag eller top 5 bills idag, eftersom jag ville få ut den här videon.
Men ja, snart är lov också för min del. Och jag tror alla har lov förresten. Och då så ska jag verkligen koncentrera mig på att börja spela in lite mer videos. Försöka spela in Skype med subs också på något sätt. Mitt förra Skype-account blev bannat. Men det ska jag fixa. Så ja, tack för att ni tittar. Rösta nu, ha det bäst. Här och kom ihåg att gilla videon också om ni tycker om Guldtuben. Och om ni tycker att den här kanalen ska vinna, så får ni gärna gilla videon. Så ha det bäst. Det är vi som gör kanalen tillsammans. Ha det bra. Här och